morgon. Det är fredag morgon. Vi ska snart åka till Bollnäs. Det är Polly här och jag har inte ens packat upp min väska sen förra veckan och nu drar vi snart. Nej, det här är inte mitt rum. Fel rum. Men gud, var bor jag? Men gud, var bor jag? Här bor jag. Okej, nu är vi här i logen. 5 minuter innan showen börjar. Bollnäs. Bollnäs, in we're redo. Ready for ya. We're ready for you Bollnäs, guys. Bollnäs, är ni redo? Så vi åkte typ hela dagen igår, kom fram till hotellet vid typ 11 på kvällen. Och vi sitter fast. Och idag så åt vi en god frukost och sen så kom vi hit. Ska du visa logen? Hur ser det ut? Nej, men det ser inte så bra. Vi har en blommig soffa som är ganska fin. Vi har en blommig soffa. Sen är det rätt stökigt. Som det blir. Det är rätt stökigt, men den är ändå rätt nice. Mycket speglar, så ja. Nu måste vi gå, tror jag, till scenen. Är vi taggade då? Ja! Det är vi alltid. Och vi hoppas ni är taggade, för nu kommer vi på Bollnäs. Bollnäs. Hej! Hur mår ni? Bra. Vad ska ni göra idag? Jag ska kolla Donnie Stein. Är ni på Glittertorg? Ja. Vad förväntar ni er att se då? Massa musik och kul. Ja. Spännande. Vad är bäst med Donnie Stein? Att de sjunger så bra. Ja. Är det bästa? Mm. Har ni varit på många konserter? Nej, det är första. Spännande. Hur glad är ni då? Jätte. Kom se då. Vi är alltså på väg in på scenen nu. Wow, vi hör er, vi hör er. Vi hör er allihopa som sitter ute i publiken. Gud, det rinner nässprut och det är så här. Okej, tjejer, nu kör vi! Nu har vi precis gått av scenen från första giget i Bollnäs. Och nu håller de på att ropa på oss att vi ska komma. Vi ska sätta oss och signera. Få träffa alla er. Och gud vad kul det var. Så det var så grymt. Eller hur? Nu väntar alla. Så nu är vi på väg till er. Det var så kul! Det var jättekul. Shit, roligt. Kattis tycker också det var kul. Hej hej! Kattis! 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 En minut ja. Nu. Okej, vi ses. Puss, puss! När man verkligen inte har tid att filma så gör jag det ändå. Det är kul. Hälsingland, min san. Tack så mycket. Det har gått och blivit sol. Ja, verkligen. När ses vi nästa gång? Jävlar. 2 veckor kvar, exakt. Kan ni hälsa någonting till YouTube då? Bromsa för Dolly Style, de är bäst i hela världen. Vi alla live bara älskar. Nu är det dags för andra giget. Då kör vi! Det har varit så kul och det gick väldigt bra faktiskt. Och vi fick jättemycket fina saker på signeringen. Till exempel den här pandan. Jag vet inte vad jag ska döpa den än, men ni kan jättegärna kommentera vad den kan heta. Molly är full av idéer på ja! Vad vi ska göra på cirkus där det fortfarande finns biljetter. Så vill ni se det som Molly precis stod och pratade om här, hon hade värsta coola idén, så kan ni faktiskt köpa biljetter till cirkus. Hoppas. Det finns länkar överallt. Precis, det gått av scenen. Så här svettig är man efter, ser ni, helt glansig. Men hur kul var inte det här då? Det var så kul! Kul. Bollnäs får 10 av 10. 10 av 10 dollys. Ja. Kan du hjälpa mig med skorna här? Kan du hjälpa mig med skorna? Kan inte du dansa lite då? You will hear me when I come, when I pop my cherry gum, I will never stop. Gick det bra då? Det gick jättebra. Härligt. Full fest. Vad gör ni nu? Då packar vi ihop och åker till Östersund. Så, nu lämnar vi Bollnäs! Hej då Bollnäs! Hej då Bollnäs! Hej ostbågar! Hej ostbågar, hej bil, hej resa fram till... Östersund. Okej, det är så nämligen att idag hade vi 2 gig just för att det första sålde slut så snabbt. Så vi var tvungen
Eller, kul nog så fick vi lägga på till. Mm. Och det har gått himla bra. Tack för att vi fick göra det här. Och det sjukaste är att imorgon är så sundare samma sak. Där ska vi också göra två gånger. Och vi är så himla glada för det. Mm. Ni har alltså varit slutsålt. Förstår ni hur mäktigt det är? Ni är mäktiga. God natt, vi ses imorgon efter sund. God natt. Puss och kram. Mickey, vad tycker du om glittertår? Ja, den är jättebra. Soundcheck time. Hello everybody in Östersund. Här står vi i logen. Vi ska precis ut på scenen nu så vi har jättebråttom. Men vi har två utsålda gig idag. Mm-hmm. Och Polly står och fixar det sista. En liten touch up. Mm. Vi har en väldigt rolig spegel här också, fast det kommer man ju inte kunna se nu såklart. Men ja. Nej, vi tar en annan gång. Hejdå! Östersund, nu kör vi! Vad är bäst, tycker ni, med Dolly Style? Jag tror att ni kommer att se en bra show. Och vi kommer att ha allt efteråt. Är ni taggade? Ja. Alltså vilken dag det har varit. Vi har typ inte hunnit filma någonting. För det har varit två utsålda gig idag igen. Jag tror att det enda giget det finns biljetter kvar till är Cirkus i Stockholm. Kom gärna dit om ni vill. Det kommer bli superkul. Ja, det kommer bli asfett. Tack så mycket Östersund. Ni är helt underbara. We love you. Vi ses igen. Så kul. Puss och kram.